Välkomna till Sinnesro ikväll. Det är den 3 juni och vi välkomnar Södra Vätterbygdens musikstudenter som medverkar idag. Och alla ni som sitter där hemma, tänd gärna ett ljus och var med i de böner och de psalmer som kommer att framföras här. Texterna och psalmtexter och så finns i rutan, så det går bra att följa med. Varmt välkomna. Nu ska vi lyssna till Kristine kyrkas kyrkklockor. Som elden är junidagen, brisen är blå vid middagstid, sakta ljusnar sädeslagen när höet körs in i frid. Backens timjan ger av sin kryd, blanklina kvällar, havets bleka.
Då får vi tillsammans be våran inledningsbön. Sanningen gör oss fria, sanningen och nåden. Låt oss därför med frimodighet kännas vid vår verklighet, sådan den är på gott och ont. Här är jag som den jag är och känns vid min verklighet, utan att förstora eller förminska, utan att försköna eller förfula. Inför dig, min Gud, döljer jag ingenting. Låter ditt läkande ljus falla in över skam och skuggor. Din nåd och ömhet är oändlig. Du låter ditt ansikte lysa över oss med rening, upprättelse och liv. Så får vi tillsammans sjunga psalmen 769. Thank you.
Jag tänkte dela några tankar om samtalets betydelse för oss. Att finna vår egen längtan, vår egen väg, vår egen tro. Det finns en risk att vi i vissa sammanhang förlorar oss själva och blir lurade på oss själva när vi inte blir lyssnade på och blir tagna på allvar. I vissa sammanhang så finns det ju människor som kan underhålla. De är kvicka, finurliga i sitt sätt att vara. Och den som alltid är i centrum och glänser med sina kunskaper kan i vissa lägen köra över de andra utan att vara medveten om det. Vi blir underhållna, vi ser briljansen och humorn, men själva tystnar vi. Och vi vet inte mer om oss själva efter det där mötet. Detsamma kan gälla de som vill tala om för oss svaren på andliga och existentiella frågor. De som anser sig veta har ofta fel. För jag tror att alla goda samtal sker på prov. Att provtänka och utforska tillsammans utan tvärsäkra svar. Ett andligt samtal är aldrig polemiskt utan utprövande. Och det kanske inte finns något viktigare för det inre livets växt än samtalet. Vänskapens stillsamma resonemang. Vi är ju vana vid att höra debatter, ordväxlingar, maktspråk, polemiska anklagelser, skvaller och mycket annat. Det förekommer mycket. Men samtal som berör livets viktiga saker och vårt behov av kontakt med varann, det sker mindre ofta. Samtalet, ja, det är ju ett redskap för gemenskap. Att bli medveten om sig själv. I det goda samtalet, där håller ord och tankar jämna steg. Tonläge och tonfall har sin roll. Ett gott samtal ger mening och dämpar i bästa fall ångest och falska rädslor. Och i mötet, ansikte mot ansikte, i kontakten, där blir vi tydliga för varandra. Kanske blir vi till där. När vi får ge ord till oss själva, när vi får berätta våra minnen, ja, då skapas vår livshistoria. Vi kan se en struktur. Och vi kan behöva berätta om vårt liv för någon som lyssnar. Och genom att formulera oss så tvingas vi att bli tydliga för oss själva. Och det säger någonting till oss själva om vårt eget liv. Jag tänker att också tron och sökandet efter vår egen gudstro måste ges ett språk. Vi vet kanske egentligen inte vad vi tror på förrän vi har formulerat det. Vaga tankar och en dov längtan får form först när någon lyssnar och vi börjar formulera oss. I likhet med samtalet, sökandet efter ett trons språk, kan vi också upptäcka att det vi tror på kan också upptäckas i dialog med naturen, i musiken, i gudstjänstens samtal med Gud, i bibelläsandet, i bönen. Där kan vi också föra ett samtal med de som har gått före oss. Och i samtalet med Gud,
med det heliga så blir någonting också tydligt för oss. Att vi är älskade av Gud. I mötet och i dialogen med andra människor, med skapelsen och skaparen. Ja, där finns det en utmaning att höra, lyssna och känna igen rösten. Kanske får vi en kallelse också att göra någonting nytt, att gå en ny väg, att vända om och söka föda och vatten på nya ställen. Att lyssna på sig själv och sin innersta längtan, det är utmanande och spännande. Och i mötet med varandra, där kan vi ge tillfälle att utforska djupen, källorna. Och i det goda samtalet, där möter vi också oss själva. Då ska vi få höra ytterligare musik. Nu har det blivit tid att låta fåglar flyga fritt. Hela vägen till landet som blir ditt. Båtar på stormigt hav får komma hem till säker hamn. Ankaret sänks så ner precis bredvid din trygga famn. Och där ska jag få hålla dig. Och där ska du få hålla mig. Och alla dagar ska vi se den flyga fritt och somna i trygg famn. Nu har det blivit tid att låta ängar stå i blom. Rosor och akvillej den som förut känt sig tom. Huset som varit kallt ska eldas upp i varje vrå. Värmen den finns i mig när jag tänker på oss två. Och där ska du få hålla mig, och där ska jag få hålla dig. Och alla dagar ska vi se den stå i blom och värmas vid varann. Nu har det blivit tid att samla människor på vår jord. Brödet och fiskarna ska räcka på vårt långa bord. Dörren som varit stängd ska låta folket komma in. Vännen som varit min ska säkert också bliva din. Och där ska jag få hålla dig. Och där ska du få hålla mig. Och alla dagar ska vi sedan bjuda in. Och vännen min blir din. Vi ska nu lyssna på ytterligare musik, och under musiken kommer vi tända ljus här. Och tänd gärna ljus ni där hemma också.
Och det ljuset kan ju vara en bön för någon som behöver våra böner eller en bön för oss själva. Thank you.
Nu ska vi få be våran förbön. Gud, vi kommer inför dig. Tack för att du ser på oss med kärlek. Ge oss mod att våga älska. Ljusen som brinner här är vår ordlösa bön till dig. Hör våra böner och möt vår längtan. Gud, vi ber med dem av oss som kämpar för att orka leva. För det av oss som är närstående och plågas av oro och maktlöshet. Du känner vår smärta och oro inför hur livet ska gestalta sig i framtiden. Kom och var oss nära. Gud, du vet hur sjukdom och beroende kan hota våra liv. Just nu påverkas vi och hela världen av coronapandemin. Gud, vi ber för det av oss som tvingas till ensamhet i omsorg om oss själva och våra närstående. Gud, du vet att många av oss är rädda att närstående ska dö i sjukdomen. Andra är rädda att förlora jobb och ekonomisk trygghet. Vi ber också för de människor som är oroliga inför vaccineringen. Ge då oss mod att våga ta emot den hjälpen. Gud, du vet vilka av oss som blivit utsatta för övergrepp och blivit utnyttjade. Hjälp oss att inte ta ansvar för det onda som andra människor har gjort mot oss. Och hjälp oss att våga dela vår smärta med någon så att vi åter kan känna hopp. Och tack för att du aldrig överger oss. Gud, ofta är vi rädda för att inte vara bra nog, både inför dig och våra medmänniskor. Hjälp oss att se att vi är älskade, inte för vad vi gör, utan för vad vi är. Gud, du vet att vi bär på händelser där vi svikit oss själva och andra. Låt inte smärtan i minnena skrämma oss till tystnad. Må försoning och hopp växa inom oss. Kom till ro, min själ. Kom hem till dig själv. Till ditt innersta rum, din heliga mitt. Mitt i ditt kaos finns ro. En källa av ljus, en förblivande frid. Amen. Så får vi tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi tillsammans sjunga psalmen 190. Låt mig stilla vila.
Vi ber sinnesro bönen tillsammans. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.